Hälsan och välkommen till en video. I dagens video är jag galet taggad för jag ska öppna mina Weekend League belöningar och Rivals. Vi kommer ungefär 20 packs som vi ska öppna, även 200 packs och massa annat nice. Så nu kör vi igång med dagens video. I butiken har vi 13 stycken packs som vi kommer öppna och då har jag inte hämtat ut mina Rivals eller Weekend League belöningar än. Men ni ser att vi har lite olika packs här, bland annat 3 stycken spelarpaket guld premium, sällsynt guldpaket har vi några, 2 stycken 100 packs från att jag har gjort de här 500 mål, 500 assist när skåden är 85, några sådana här 2 spelare inte jättebra. 2 sällsynta guldspelare, paket med sällsynta, lite så här från random SBCs, där är en 81+. Jag tänker att vi går in och hämtar ut våra belöningar, så ska ni få se lite vad jag kom i Weekend League, vad fick vi Rivals och sånt där. Vi börjar med Rivals, vi hämtar ut dem nu, ska se vilken, jag tror jag kom rank 2 division 5, jajamän. Så vi kommer gå på en tradable här, får vi 2 sällsynta spelare, 2 sällsynta guldpaket och 2 5k-packs, vilket är ganska nice. Jag går på en tradable för jag vill ha så mycket pack som möjligt. Det blir en rolig packöppning då helt enkelt. Guld 3 i Weekend League, vi får 30k, 2 megapaket, sällsynta spelare och 2 stycken playpicks och sen 2000 poäng, vilket är nice. 2 playpicks, det finns det okej team of the week, det finns ju Ronaldo, det finns Haaland, Leno. Det är inte jättebra team of the week, det finns ju Ronaldo såklart som man gärna vill ha. Så visst är Neuer här jag gärna tagit, Haaland, Lukaku, Leno, Fernando, Digne. Förra veckan när jag fick Silver 1 reward så fick jag typ El Nusi, någon 81 rated från Celtic. Tänker vi köra första nu, Carrasco har jag gärna tagit. Oh, det där är nice, det är både Leno och Carrasco, okej, det där tar jag, det där är riktigt bra. Frågan är, jag kommer nog gå på Carrasco här för Supsub. Han spelar i Tottenham så det är inget alternativ. Men jag tänker att du går på Carrasco för det är ett kort som jag kanske vill testa senare. För jag vet, han kanske är bättre in game än Hazard det. För just nu har jag Hazard där. Carrasco är ju ett bra kort, 4-star, 4-star, bra pace, skott och så. Han är väl lite sämre än Hazard, men jag kommer nog testa han i någon match och se hur han går för. Nu kör vi nästa playpick och vi får Carrasco igen och Fernando. Okej, jag tar backs där. 1.85, 1.84, 22 paket i butiken. Det här är min största pack-opening någonsin på FIFA någon gång tror jag nästan. Så jag har inte öppnat så mycket pack samtidigt. Så det här är nog min största pack-opening, vilket är sjukt nice. Men jag tar ändå den där playpixen. Carrasco är ett nice kort. Det är bra pack också, liksom 3.25-pack tror jag det är. Vi har flera stycken sällsynt guldpaket, flera stycken sällsynta spelare, 200-pack, megapaket. Vi kör de här paket 2 spelare nu, för det är väl de sämsta. Får vi de här 3 stycken, och här får man ju aldrig någonting jag fått. Så jag fick Modric och sånt här. Kan jag dock inte klaga på min packlack för jag har fått galna. Jag har fått Vidic, Hazard, Son. Jag har väldigt bra packlack i år. Liksom Valverde i form. Åh, jag trodde först det var en walkout men det var det inte. Det är ett blått kort. Eller en av sådana Liberatorets kort. Ändå nice, fick en säkert lämna in en sån där SPC. Ska se, var det 2 spelarpaket? Det var det faktiskt. Andrada de hette och Cordoba. Vi kör här 2 sällsynta spelare 81+. Kom igen. Ingen walkout. Båda vill vi gärna ha. Jajamän, Brasilien. Mittback, det blir säkert den där från. Nej, det är en inform, det är Marcelo va? Ja, det är Marcelo, inget användbart kort. Han har 50 pace. Men han är snabbare än Dante i alla fall. Ingen walkout. Kom igen, border. Jajamän, Spanien. Höger ytter, vem är det här? Just det, det är Porto, han hade jag faktiskt mitt lag förut. Har inte han fått ett typ Europa League-kort? Ett megapaket nu, för de är riktigt dåliga. Och nu har vi bara bra packs kvar där. Det är sämst säkert liksom 25k-pack. Sen har vi 100k-packs och sånt där, vilket är sjukt taggad på. Megapaketen, de är inte bra. Så jag får typ aldrig borders eller någonting i dem. Dock fick vi border här. Oh, det blir... Är det Limer? Heter han Limer? Jag tror han heter Limer. Eller om det är Lai... Nej, Sabitzer. Ja. Vi kör ett sällsynta spelarpack nu. Jag är inte riktigt säker om det är ett 50k-pack. Eller 25k-pack. Det är en walkout faktiskt. Kom igen nu då. Det är vanligt tror jag. Tyskland, målvakt, oh, Ter Stegen va, det är Ter Stegen, han är 90 rated, det där är sjukt bra faktiskt. Han går nu för typ 50k nu för det, precis. Har vi något bakom? Nej, det hade vi inte, handelsspärrad. Ja, han var ju handelsspärrad, det var inte så trevligt. Men det är nog nice, vi kommer lämna in en icon speciell något, det är bra rating på han. Nu har vi fått en walkout i alla fall, så jag är nöjd. Dock lite synd att vi var en tradable, jag trodde det var Rivals packen vi fick. Men nice med Ter Stegen, alltså det är en bra rating på han, så vi slänger nog innan. Nu Icon SBC. Här får vi ingen walkout. Får en... Ingen border heller. Vad får vi för guldspelare? Vi får Chilwell. Ja, ganska fin kille. Sen så är guldpacket. Vi kör snurrpacket. Kom igen nu då. Snurrpacken brukar fungera faktiskt ganska bra. Har vi ingen walkout? En border rock har vi det. Frågan är om vi har det. Det har vi faktiskt. Spanien. Vänsterback. Är det Gaia? Jag tror det är Gaia som har fått en 83-rita nu. Kör vi ett megapaket och vi lägger snurren igen för att se om turen... Turen är bättre än något sånt där, kom igen nu då. Ingen walkout. Vi har nu fått en, jag är nöjd med Ter Stegen faktiskt. Och playpixen var superbra. En border dock, det blir... Det är Patrice, nej det är faktiskt Lopez. Det där är bra, han är 85 rated.
Som, nej vänta, 85? 83? Igen 83 racead, vänta. Fontan 85 förra året. Sällsynt guldpaket, jag vet inte vad som är skillnaden på sällsynt guldpaket och sällsynta spelare. För de är så här olika namn, men det verkar vara samma pack, jag vet inte. Men de här packsen var ju jättebra. Jag tror det här är 25k pack, så de andra är typ 50. Innan av 12 blandade guldkort. Och aha, så det är också så här kontrakt och så i de här. Och sällsynta spelare, så jag tror det här är typ 25k pack. Och de andra är 50k pack, jag vet inte varför jag snackar om det här. Så de här var inte jättebra, så vi fick typ ingen border i dem. Och ingen walkout heller. Eller, nej det är klart. En border dock. Kom igen. Det är det. Tyskland, nej vad säger jag, Turkiet. Det är en inform faktiskt, jag tror jag fattar nu. När man ser att det är en inform. För i början så blir det så här typ orange. Eller någonting. Ja, jag tror ni fattar vad jag menar, men det blir så här lite orange, så här lyser lite light liksom. Jag tror det är så man ser om det är en inform. Så ni vet säkert redan här, det är bara jag som inte har fattat det. Border är det. Dock, jajamän, Argentina. Forward. Miami. Higuain. Spelar han i Miami nu? Ja, jag tror han spelar Juventus. Eller det kanske är jag som inte riktigt hängt med där. Och Davis också. Det där är nog ganska bra. Jag tror han går för typ 20k. Nej, 7000. Vi kan ändå skicka en transferlistan. Kan vi sälja av han. Nu kör vi 100 kopaxen. Jag tror de här är untradeable också. Men det spelar ingen roll. Kom igen, en walkout nu. Jajamän, vi får en walkout. Det är en vanlig walkout, är jag rätt säker på. Eller var det en form? Jag vet inte. Belgien. Vänster mitt. Oh, det är ju Carrasco, jag tänkte Hazard först. Men inform, Carrasco tror ändå. Fast vänta lite, det är untradeable. Nu kan jag. Och Handanovic, okej, det är nice. Men ja, vad ska jag göra med han? Jag har ju redan hans playpick. Ja, det var ju bra det. Ska se ifall det är något på dubletterna också. Tadic, Andersson, Talisca, Neto, okej, dubletter. Okej, vi fick en walkout, vilket är nice. Men Carrasco, vi har redan, han fick en playpixen. Kom igen nu, en till walkout hade varit sjukt nice. Jajaj, nej. Så blir det sådana här liberatoriskort igen. Ja, de är hemska, alltså. Då kan vi ha, jag tror inte vi kan ha en walk här bakom. Vi kan ha 85. Kom igen. Vi måste ha lite borders nu i alla fall. Nej. Vad är det här för 100 kopack? Lopez och Korea, vad är det här för 100 kopack? Jag är nöjd med mina playpicks och mina parks, skulle jag ändå säga. Jag fick ganska bra spelare. Bra liksom spelarmaterial till typ Iconus precis. Och sånt i framtiden. För er som såg min senaste video så vet ni att jag byggde om mitt lag lite. Imorgon fredag är det Black Friday. Hur många sätt marknaden kommer gå ner. Och jag har just nu 223 000. Just det, vi kan gå in och sälja av. Vi packar ändå ganska många 84 i dagens avsnitt helt enkelt. Så vi kan sälja av som jag fick liksom. Jag tror det är bra tillfälle att sälja de här 89 87 just nu. När marknaden är så pass hög, när Iconus precis är just nu. Casemiro ligger liksom på 40k, köpte han för 30r. Så vi packat han, köpte Navas för 9000 liksom. Så jag tror det är bra om vi säljer de här nu, för de är ganska dyra. Så jag tänker att vi gör det, så får vi ungefär 200k, vilket är sjukt nice. Spelarna är dyra nu kan man säga, 9000 för Parejo som är liksom 85 ratad och är sämst på spelet. Ska se vad Yuri Berchiche går för också. Nu har vi ändå sålt de flesta. Uppe på 300k. Den enda vi egentligen packar av värde som kan sälja är Davis. Han går för 6 000 här. Nu har vi sålt allt på min transferlista som är värt att sälja. Skriv ifall ni tycker jag ska sälja Arthur nu liksom under Black Friday. Eller ifall vi ska sälja lite senare. Ni ser det många kort som fortfarande inte köpt. Till exempel Casemiro, Verratti, Henderson. Så vi kommer nog sluta på 320k någonting. Vilket är sjukt nice. Men det var många som sålde direkt. Kan ta bort dem så där. Så har vi ungefär 350k. Vi kommer köpa något riktigt nice till laget. Men det här var faktiskt allt för dagens video. Nej, nu har vi en säsongsutveckling här. Nu blir det ett till pack. Det är nu vi får Cristiano Ronaldo in form. Nej, det var ingen walkout, ingenting. Det såg ut, eller? Nej, det blev en rare spelare. Det här var allt för dagens video. Glöm inte att prenumerera och likea så jag är en riktig kung. Så hörs vi imorgon med en stream eller video eller något sånt där. Ha det bra, hej då!